ju här behöver man klippa gräset. Pappa, jag tror att hon är här. Det låter som hon spelar piano. Nej, jag hör inget. Mormor! Dammigt. Wow. När kommer hon? Ja, jag vet inte. Är det någon som säger någonting till mig? Efter lunch kanske? Skojar du? Vadå? Det finns ingen täckning. Du, Li. Så här är det på landet. Det är bara att börja vänja sig. Oh. Har de ingen tv? Ah, du skojar! Okej, då packar vi ihop för idag då. Jag trodde vi skulle göra ett test till. Kan vi inte göra det på måndag? Det är ändå midsommarafton. Alla är sugna på att gå hem. Men kom igen. Rickard, ett test till. Okej, ett test till. Tack. Hur är livet på landet? Alltså, jag går runt i typ en timme för att hitta ett ställe med täckning. Men var är du någonstans? Det är nära en sjö. Det är mitt i skogen. Kanske 20 minuter från Lund. När var du i stugan sist? Det var jättelänge sedan. Men vadå, du pratar väl ofta med din mormor? Jo, men hon flyttade ju till Schweiz för att jobba i en partikelaccelerator. Mormor, jag kommer sakna dig väldigt mycket. Och nu när hon har flyttat tillbaka till Sverige så har hon varit så himla upptagen med sitt jobb hela tiden. Så det har inte blivit att vi åkt till stugan. Förrän nu då. Vem är det som ligger där bakom dig? Jaha, det är Greger, min kusin du vet. Han som håller på med datorer. De här över midsommar. Hela familjen. Vad ska ni göra då? Alltså, mina föräldrar ska på midsommarfest. Men jag vet faktiskt inte riktigt om jag pallar med små grodorna. Får se om Greger vaknar någon gång. Du då? Tanken var att vi skulle käka midsommarmat, men mormor har ju inte dykt upp än, så jag vet inte. Okej, vi hörs sen. Mm, det gör vi. Hej då. Hej då. Hallå då! Vill du hjälpa mig bygga en midsommarstång? Nej, tack. Aha, vad ska du hitta på då? Jag vet inte. Vad finns det för andra grejer där uppe? Här uppe? Ja, det finns hur mycket som helst. Du, Linda, hör av honom.
Åh, Amina kommer älska det här. Vad är det här? Hej! Det hände någonting jättekonstigt. Vadå? Jag var uppe på vinden och... Så fick jag ett meddelande. Och? Men fattar du inte? Hur kan jag få ett meddelande om det inte finns någon teckning i huset? Okej, men vad stod det då? Jag vet inte. Det står bara en massa ettor och nollor. Jag skickar det till dig så får du läsa själv. Greger! Greger! Kom och titta på detta. Vad? Kom! Det här är Greger. Hej. Hej. Titta vad Li fick. Vet du vad det är? Det ser binärt ut. Vadå binärt? I den digitala världen består allting av ettor och nollor. Om man sätter dem i en speciell ordning så kan datorn konvertera det till olika saker. Men just de här ettorna och nollorna, vet du vad de betyder? Det kan betyda vad som helst. Det liknar ju textmeddelande. Tänk så, är det ändå text? Ja, man kan ju testa. Men hur ska vi kunna översätta detta till text? Jo, först måste vi veta den binära koden för A, sen B. Kan du dem eller? Såklart inte. Jag har ingen dator. Men man kan kolla upp på internet. Ett P. Tror vi har det. Fick du fram det, Greger? Ja, vi har det. Jag skickar det till dig. Det här är ett nödrop. Vår värld är i fara. Hitta Karin Andersson. Vadå Karin Andersson? Det är ju min mormor. Vad menar de med vår värld? Det här är skitkonstigt. Yes. Tror du på att det finns andra världar där ute? Jag vet inte riktigt. Vet du hur stort universum är? Så här stort. Den här symbolen betyder oändlighet. Det betyder att det aldrig tar slut. Så sannolikheten att det finns andra världar där ute, den finns. Vet du vad sannolikhet betyder? Så här. Om du har två pinnar, en hel pinne och en avbruten, och så blundar jag och så ska jag välja en av pinnarna. Sannolikheten att jag får ta på den hela pinnen som den halva pinnen är lika stor. För jag har lika många av varje, inte sant? Men om jag nu har 10 avbrutna pinnar och bara en hel, är det då lättare eller svårare att få ta på den hela pinnen? Svårare. Ja, för nu är sannolikheten mycket, mycket mindre att jag får ta på den hela pinnen. Men, är det omöjligt? Nej, för jag vet att någonstans där så finns min hela pinne. Så sannolikheten att hitta andra världar som jorden där ute det finns. Thank you.
Vad hände? På baksidan av spegeln så fanns det någonting som liknade datum. Och en massa symboler. Jag tog en bild. Jag skickade till dig. Du, kolla där. Det står 1515. Hur gammal är den? 2015 minus 1515. Den är 500 år gammal. Där står det 1965. Och där står det 1915. Det är ju 50 år skillnad. Jo, det är sant. Så när man kollar upp här så är det 1865. Och om man tittar där så står det ju... Alltså det borde ju stå 1815. Om det här mönstret ska stämma och det är 50 år mellan varje, då borde den sista vara... Det här året? 2015? Klara? Ja. Okej, okay, är alla redo? Mm. Varsågod. Hallå?